båden är i. Jag försöker svänga. Alltså jag svänger, jag har fullt roligt svar. Jag tänkte bara säga sådär ja. Jag tror inte att den orkar dra snöret. Ska vi... Men alltså nu måste vi ändå våga lite. Ja, om jag och Jen går ut på bryggan med snöret. Jag försöker svänga. Hallå, kom igen. Nu är det mycket snö i vattnet. Pappa. Ska vi lägga en live-kommentar också, eller? Okej, så nu the iPad is connected to the Wi-Fi on the iPhone. And it's connected to the web server running on the Raspberry Pi, which in itself is connected via the 3G modem on board the boat. So we're surfing to a website that's on the boat, and through that, using WebSockets, we're controlling the servo, and we're watching the camera feed, and we're watching the GPS, sort of-ish. And of course, the most complicated part of this whole setup is safety system string. Man måste dra lite uppåt så. Tack. Nej, men man var försiktig. Därför att det är så här att man vill orkar den nu så att du kan köra in den till kanten. Det är finare på något sätt om du kör tillbaka.
to all the things in life that we love. Raspberry Pi's USB handling and HTTP live streaming. Yes, yes. Det var det projektet. Nej, jag va. Nej, det är det. Tack till måndagsänkarna då. Aj! Ja. Han har spått ut. Ja. Och lyssna på allt gnäll när man kommer hem och säger att...